Jag tror vi behöver fundera mer på sociala mediers roll när det gäller stora livshändelser. Och inte bara våra egna livshändelser utan de runt omkring oss. Så jag läser en historia här som påminner mig om en gammal diskussion vi hade. Jag ska snart komma tillbaka till den först. Men den här historien då, det är Karen Vainio som är en designer. Och hon är upprörd och ledsen över att Facebook boomade och notifierade henne om en uppdatering som en av hennes vänner gjorde. En gammal vän, men numera har de mest kontakt via Facebook. Den här vännen hamnade på sjukhus och postade en uppdatering om det och dog sen kort därefter. Och storylinen här är väl lite grann att om Karen hade sett den här posten om att vännen var på sjukhus så hade hon kunnat agera. Åkt dit och besökt och fått möjlighet att liksom engagera sig i den här tragiska händelsen. Nu blev det inte så. Och det här är naturligtvis Facebooks algoritmer som verkar här som kanske då kan sägas vara lite för mycket av en black box. Och även om det finns kontroller och möjligheter för oss att styra här och se till att vi får se allting som vissa vänner postar och sådär, så känns det fortfarande som att det finns utrymme för förbättring här onekligen. Men också kanske lite grann respekt och förståelse från vår sida att det är omöjligt att bygga ett perfekt system. Det är nog omöjligt att bygga någonting där vi inte alltid anekdotiskt kan hitta den här sortens berättelser. Men den här gamla diskussionen som jag blev påmind om, det var det här med att skiljas på Facebook. Att när man skiljer sig från någon i den fysiska världen så här, ska man posta det på Facebook eller inte? Vilken effekt kan sociala medier ha på en sån här situation? Och en tankevända här, det är ju att tidigare, innan sociala medier, innan möjligheten att enkelt så att säga publicera ett sånt här svårt ställningstagande eller att meddelande ger en sån här svår tid i ens liv, det är ju att vänner, vi har ju vänner, man kan ju beskriva vänskaper som en lök egentligen med olika lökringar. Då har den innersta kärnan med din partner och dina barn och sen så har du familjen runt dig och den utökade familjen och så har du nära vänner och så har du bekanta och så har du arbetskamrater kanske och sen har du alla dina Facebook-vänner. Och de i den allra innersta kärnan är ju förhoppningsvis väl medvetna om att nu är det skilsmässa på gång här. Men ju längre ut du kommer i den här löken, ju svårare blir det ju för din omgivning att veta. Och då blir det också omöjligt för din omgivning att förhålla sig till din situation. Och det blir omöjligt för dem att kunna räcka ut en hand som du sen kan ta eller säga tack men nej tack. Det blir svårare för dem att inte trampa i klaveret. Det blir svårare för dem att veta att det här ryktet som går i vänkretsen här nu, som ju sprider sig utåt i den här löken, ring för ring utåt i löken, om det är sant eller inte. Om jag förväntas veta om att du är mitt i en skilsmässa eller inte. Alltså det skapar i den sociala sammanhanget och i kontexten så skapar det här det gamla sättet med den gamla löken skapar en osäkerhet. Och jag tror inte att osäkerhet är bra när vi ska teckna våra sociala kontrakt. Jag tror inte att den sortens tveksamheter är gynnande för våra mänskliga relationer. Utan jag tror att vi faktiskt har allt att vinna på ett öppnare och mer transparent förhållningssätt. Och att då sociala medier kan fungera som en värdeskapare här. Och att vi kan omdefiniera de sociala kontrakten och hitta nya sätt att interagera. För att vi vet. Och vi har informationen ifrån förstahandskällan. Vi vet precis hur du vill att det här ska hanteras. Du kan till exempel skriva i din post om skilsmässan. Så kan du skriva om du vill prata om det. Om du vill ha stöd. Om du vill så här. Att folk ska räcka ut handen. Eller så kan du säga att så, nu har jag berättat vad som finns som berättar om det här. Nu vill jag sköta det här själv och jag tar alla framtida initiativ. Är ni med på hur jag tänker? Men då blir det också komplicerat när man flyttar det här en nivå till att vi kanske inte ser. För att en algoritm lägger hinder i vägen. Och det där är jobbet. Anyway, vad jag vill att du ska fundera på. Det du kan styra och kontrollera här. Det är ju din output.
du kan verkligen styra och kontrollera hur du väljer att kommunicera runt det som är du. Och gå inte på ryggmärgsreflexen där, utan tänk ett steg längre. Det kanske är så att det är bättre för alla med mer transparens. Kanske.